till en av mina absoluta drömgäster. Hon har varit något av det största vi har haft på YouTube och idag så driver hon Svenska djurfonden. Häng med in till Therese Lindgren. Welcome, welcome. Gud, tänk om vi är i fel hus. Jävligt pinsamt då i sådana fall. Oj, vad fint. Men är det här rätt? Tror du verkligen det? Men jag har inte sett att det ser ut så. Jo. Har du det? Ja. Men det står ju också inget namn. Alltså det kan vara fel hus, det kan vara något här. Hur ska jag veta det här nu då? Herregud, jag får puls. Men Om det är fel då säger vi gick fel. Kan du säga vart vi ska? ska vi testa ringa på? Ja, vi testar. Okej, jag är jättenervös. Vad ska jag säga då annars? Det löser vi då. Okej, Ja, då får du säga. Ja, då Du tar det? Ja. Jo, men kanske. Ja. Jag har verkligen puls för jag är så rädd också om någon annan ska öppna. Hej, Hej, jag säljer majblommor. Hej! Alltså jag var så orolig att vi var fel. Jag förstår det. Jag bara, vad ska jag säga? Ska jag säga att jag säljer majblommor och om det är någon annan som öppnar? Så jävla rädd. Oj, hej alla! Alltså det är så fint här. Har du liksom visat upp där ute? Nej. Nej, för det var det jag inte tyckte att jag kände igen. Nej. Nej, Nej, det jag var har därför inte riktigt gjort det var det. därför jag var så osäker att jag är fel. Ja, jag förstår det. Jag bara, har du en pool? Det är en pool där va? Ja. Jag bara, det var så jäkla fint där ute. Men när vi flyttade hit så var det, alltså vi har lagt mycket pengar på att renovera trädgården, alltså lagt nya rabatter och sånt där. Så det såg inte riktigt ut så när vi flyttade in. Hur länge har ni haft det nu? 1,5 år. Ja, jag ser bara lite här men alltså det ser så fint ut. Nej, men det är inte så fint. Men Jo, det är väldigt visst. så här, alltså det här huset är från 1750 och jag gillar att det är liksom så här supergammalt och med träbalkar och det knakar i golvet när vi går och det är, ja, men jag vet inte, det bara känns så här. Men saknar du stan skönt. någonting? Nej. Det var Eller jag skönt att saknar flytta. Foodora. Ja. För här kan man inte beställa lika mycket. Nej. Vad ska vi göra nu? Jag vill att du visar oss runt. Okej. Ja. Okej, kom. Okej, Här kom. inne är mitt vardagsrum. Men gud, alltså jag är inte van att visa folk runt. Vad säger man när man visar runt? Då gör man en liten house tour, du vet. Ja, men vadå, jag har du inte är ju gjort- proffs på det här, inte jag. Ja, men jag har inte gjort någon house tour här. Men det här är vårt lilla vardagsrum i alla fall. Och som sagt, det här huset var från 1750. Eller är från 1750. Och då fanns, alltså som här uppe där vi har ved nu. Där skulle liksom... Där skulle någon sova va? Eller hur? Ja. Vadå, är pigan typ? Nej, han som kommer och hälsa på luffaren. Det är Jaha. luffarhål. Så det är ska typ man så här ha konstiga sådana grejer. Det hänger krok. Men ni har bevarat mycket ju. Ja. Alltså haft kvar. Ja. Känner du att det här är ert forever home? Nej. Nej. Det är inte det. Nej, men det är inte det. Men inte tillbaka till stan. Nej. Utan det blir ändå någonstans utanför stan. Och jag gillar att bo typ 30 minuter utanför stan. Och det är lagom. Hur många djur har du nu? 5. Och det är hundarna Men och katterna? ikväll kommer en hönshus och hönsgård. Ja. Ska du ha det här ute då? Ja. Oj, vad mysigt! Och sen så när jag kommer igång med viltrehabiliteringen så blir det ju harar som jag då ska hålla på att ta Hur hand om. går det? För det har en stuga för det va? Ja, så där måste vi gå ut och Dit kika också. måste vi säga. Och vad är grejen med det då? Då tar du emot harar som har skadat sig. Och sen ska du göra det här då eller? Ja. Rehabilitering för dem. Ja, exakt. Och sen så bor de där inne eller? Ja, tills de är stora nog att kunna bli utsläppta. Och kunna gå ut igen. När kom ditt intresse för djur så här stort? Jag har alltid haft stort djurintresse. Ända sedan jag var barn så var alltid min dröm att bli veterinär och alltid haft mycket husdjur och sånt där. Så att jag tror att det alltid har varit med mig. För det började väl med att du skaffade hundarna eller? De två? Ja. Rasmus och Ronja? Yes. Ja. Och sen så började du vara jourhem till flera? Ja, exakt. För när ni bodde i stan hade ni bara Rasmus och Ronja och så började ni där. Ja. Eller hur? Precis så. Ta in lite jourdjur. Okej, vi går vidare. Häng på. Här är min man. Han heter Anders. Jajamän. Och här har vi Chanel. Chanel. Ja. Anders. Var är Ernst? Här är Ernst. Är han där inne? Nej, men, oj. Det är en katt. Hur går alla de här djuren ihop? Bra. De bara, hallå, ska du komma ut eller? Ernst, du måste hälsa. Och här har du ett fint här. Men det är ändå lite lantligt men ändå väldigt modernt. Tycker du? Ja. Ja. Alltså modernt med liksom den här skivan och allting. Ja. Och här inne sover jag. Här inne sover du, inte Anders. Jo, Anders också. Han får också vara här. Och sen har vi garderob. Luktar så gott.
och är Men så gud, gör det! Ja. För vet du, jag har inget doftsinne så jag har varit så Har du nervös. inte? Och så Anders han sa till mig i morse, han bara, varför luktar det skit här? Jag bara, va? Gör det? Men jag känner ingenting. Vad Så har du jag gått tappat runt- det? Typ. Covid? Nej, rökning. Jag rökte i 10-15 år. Jaha, och då tappar du det? Ja. Här är mitt friluftsgarderob. Har din garderob förändrats sen du flyttade? Ja, framför allt för att jag verkligen har embraceat min autism och varit så här, alltså för att för mig har alltid kläder varit så jävla obekvämt med lappar och saker som sitter åt, och nu när jag fick min diagnos för några år sedan, då kände jag bara så här, det är därför allting har suttit obekvämt på mig och det är därför jag har hatat vissa liksom, tyger och sånt där. Och så har jag börjat anpassa mig efter mig själv. För det var så roligt för du sände en live igår. Så gick jag in på din live och tittade på den och då sa du, här är autismbyxor. Ja. Och folk var så, vad är autismbyxor? Men det var ju Du någon bara, som frågade först. Bara, Ja exakt, har är du de några autismvänliga typ? Och jag bara, undrar vad det är? Jag Och har då bara förklarade autism. du att det är att de är sköna. Ja. För jag tänkte, är det något med ljudet att de inte ska Ja, men det låta? kan det också vara. Du vet så prasselgrejer. Men när fick du din diagnos? Det är inte så länge sedan. Nej, kanske 2-3 år sedan. Ja. Och tyckte du allting föll på plats då? Att det kändes självklart? Inte till en början, men i efterhand ja. Ja. Men kan du känna att du är ledsen att du inte fick det tidigare? När du var yngre till exempel? Ja, Så. jag tror att det hade hjälpt mig en del. Men du har inte känt av under åren, för jag tänker så här, du har ju pratat mycket om din psykiska ohälsa. När gick det upp för dig att det var att du inte bara mådde lite dåligt, utan att det var någonting mer eller större? Att så här, det här måste vara något annat. Det var nog när en terapeut sa det till mig. När jag första gången gick till en terapeut för att jag hade fått min första panikångestattack. Och då så sa han så här, men gud, det är inte så här brukar man inte känna. Nej. Och när var det här? 2010 år tror jag. Kom och kolla på min odling här. Här odlas. Här odlar jag. Här odlar jag räkor till vår skagenröra. Nej, Men vadå, här ska det bli... Ja, det är räkor där. Här odlar jag, förstår du. Här odlar du. Men Så är det här är min mat... nya lilla hobby. Är det här mat till djur eller Nej, är det till dig? människor. Det här är paprika, grönkål, selleri, Ska du sätta det här ute sen? Ska sälja. Nej, skoja. Jag bara, det är det nya jag. Folk undrar ju vad din inkomst är nu så att därför kanske du kan berätta det. Det är en broccoli. Sälja paprika vid vägkanten ska du stå. Nej, det här är min lilla hobby bara. Men ska du sätta ut i jorden ute? Ja. Det är för stadiet. Exakt. Har man sån små lampor eller vad är det Ja, för? jag hade de här hemma så jag tänkte jag sätter dem här. Kan de få lite extra belysning. Och där har du någon liten LED infra. Ja, Använder du det? ljus. Ja, alltså, i alla fall på höst och vinter. Ja, när man behöver lite extra. Ja. Och vad händer här i? Där i bor ibland djur. Just Just nu det. så är det ingen som bor där, men det var en hamster som bodde här förra veckan. Och din plan är att fortsätta vara jourhem till massa djur? Ja. Och hur funkar den grejen? Kan vem som helst bli jourhem? Nej. Nej. Utan det är ju olika organisationer. Jag har varit åt både Smådjurschansen, Hundar utan hem och de har ju olika krav på sina jourhem, de olika organisationerna. Ja, just det. Man ska väl vara en viss ålder och sådär. Ja, just det. Och ni är jätteintresserade av vad vi gör. Ja, Men det är för du går och håller sådär som ja tror att... det är guld. Ja, De gillar guld. ni äter ju guld. Guld. Ja, du ser. Började slicka på den. Sitter du eller Anders och jobbar här? Nej. Ingen? Nej. Vi jobbar inte. Det jobbas inte i det här hemmet så att säga. Då Paprikor. kan Anders gå ner. Ja, Jajamän, ska jag ta med mig lite vovvar? ja tack. Det här är katternas badrum. Har de ett eget? Ja, men så att det här är inte roligt. Det är bara liksom där går de kattlåda. på sin låda. Ja. Och här inne har jag min lilla djurbutik. Har du en butik? Det är mitt förråd. Men här har jag alla mina djurgrejer. Ja, det är som att vara på någon sån zoobutik. Så vill du ha ett hamsterhjul? Jag har det. Vill du ha lådor? Transportlådor du Jajamän. har. Jag har det är en säng till pellets. kaniner. Ja. Så roligt. Min hund är ju lite speciell som jag sa till dig. Eller han är ju liksom, han kräver lite mycket. Och min kille bara, Kan du inte fråga Therese om hon, alltså känns bara som, skulle hon ta hand om honom en stund så skulle han bli bra. jag bara, ja. Alltså, för jag bara, har du någon fråga till Therese som jag ska ta med? Han bara, Om hon skulle kunna ta hand om Aston och lära honom ett och annat. och jag känner mig så ärad att vara här. Vi sa det när vi gick upp. Dels för att du är en ikon, det är du ju. Du är ju något av det största Sverige har. Nej, men sluta. Skämtar du? Men vad gullig du är, tack. Det är du och Bianca för mig. Nej. Jo, det är det. Alltså det är liksom toppen vi har. Du bara, tell me more. Kan du sitta där och mysa i soffan? Nej, och sen att det känns som en ära att få vara här.
För det känns inte som att du gör så mycket. Nej. Alltså att du inte tar hit någon. Nej, aldrig. Det är ju inte house tours och så vidare. Sköna hem och sådana grejer. Så därför känner jag mig så ärad att vi får här. Ja, men vad glad jag blir. Jättekul. Och jag tänker, men vi vill ju se såklart lite runt här mer och så. Och se hur du har det där ute med dina djur. Men sen också för, det har kommit in mycket frågor. Och mycket frågor rör ju såklart med din tid på YouTube. Varför du valde att sluta, om du saknar det och så vidare. Så kan vi inte ta en liten tillbaka blick när du började med YouTube? Hej allesammans! Hej allesammans! God morgon! God morgon! God morgon! God morgon! Här ser en klitoris ut. What the hell? Gör du? Åh jävlar! Anders brösthår. Första gången som jag håller i min nya bok. Gud, tänk vad jag alltid sett ut så här. Ja, hallå? Vinnaren är Therese Lindgren! Therese Lindgren. De bäst som skrattar sist. Rasmus, jag ser att du äter snö. Och du också, fröken. Men jävla stams! Jag får bröst i den här. Du får bröst. Den här YouTube-kanalen som ni är prenumeranter utav, den har precis nått 1 miljon prenumeranter. Och det är den första svensktalande YouTube-kanalen som når 1 miljon prenumeranter. Härmed döper jag dig till Therese. Oj, åh. Fint. Ja. Pussar dig! Mitt egna veganska skönhetsvarumärke Indie Beauty. Du började väl, du hade ett jobb som säljare och så jobbade du där, eller hur? Ja. Och så blev du sjukskriven. Ja. Var det där du började med YouTube? Jag jobbade som säljare, så blev jag sjukskriven och sen började jag jobba på Röda Korset på deras IT-avdelning under tiden som jag pluggade till systemutvecklare. Och då samtidigt så startade jag en YouTube-kanal. Just det. Och vad var din tanke att den här YouTube-kanalen skulle bli? Jag hade startat en blogg, en skönhetsblogg där jag liksom skulle testa olika sminkningar och så ville jag då börja göra rörligt material till den bloggen. Du måste ju vara en av de första som gjorde det här. Ja, alltså det var typ Isabella var ju jättestor och Kissy och Okej, så grejen var att du skulle lägga in det på bloggen? Ja, exakt. Så det var därför du gjorde rörligt material. Och sen började det gå ganska snabbt att du fick mycket följare och flera som tittade, eller? Ja, exakt. Eller det gick inte liksom, det var inte så här över en natt utan det var typ kontinuerligt som det växte. Jag tror att det var för att jag hade väldigt, väldigt bra timing. Jag började verkligen att göra YouTube-videos precis i samband med att många började titta på YouTube, eller i alla fall väldigt unga människor började kolla, för att till en början var det ju bara 10-15-åringar som tittade. Ja. Men din ångest, för som du sa så hade du ju redan gått i terapi innan det här och varit sjukskriven också. Kände du att YouTube hjälpte dig med ångesten? Nej, inte där och då, utan då var det mest bara någonting som var kul att göra. Men det var också typ, eller det kanske hjälpte på så sätt att det var som en liten verklighetsflykt. Och det var också i perioder när som jag var sjukskriven för att jag hade psykisk ohälsa, som jag då höll på med YouTube. Och då kändes det också lite som ett så här, idag har jag ett jobb, idag ska jag filma den här YouTube-videon, så att jag, alltså för det blir lätt när man är sjukskriven och som jag som gjorde alla fel när jag var sjukskriven, jag verkligen isolerar mig själv. Och då blir det ju, man har inte riktigt någon anledning att kliva ur sängen eller sätta på sig kläder eller äta. Så det kan bli att man bara ligger liksom i sängen dag ut och dag in och bara slumrar. Och då blev det så här, men idag ska jag filma den här YouTube-videon och det är viktigt för jag vill göra det här. Så det, på så sätt så hjälpte det mig. Men hjälpte kommentarerna av att du fick uppmärksamhet? Ja, jag tror det. Att du ville göra det mer? Och att du kände att så här, gud, det är någon som tycker det här är bra? Ja, typ. Det tror jag verkligen. Fanns det någon gång där du tänkte vad din ambition var med YouTube? Att så här, jag ska bli det här eller göra det här? Eller varför du liksom gjorde det? Ja, men jag tror att det var typ att jag kom till den insikten kanske 2 år in. Så det var aldrig liksom i början, utan det var ett par år in som jag, eller redan egentligen det första året som jag höll på med YouTube som jag la ut min första YouTube-video 2013 och 2014 så vet jag att jag nämnde för första gången att jag inte flög flygplan för att jag lider av panikångestattacker och jag är så rädd för panikångest uppe i ett flygplan och så kan jag inte ta mig därifrån. Och då fick jag så mycket kommentarer från folk som blev väldigt intresserade och som berättade att gud, min mamma lider av panikångest. Jag har aldrig träffat någon annan som lider av det. Och vad är panikångest? Kan du berätta? Och då kände jag för första gången så här, aha, det här känns meningsfullt. Det här känns viktigt att kunna utbilda. Bara att jag nämnde att jag har panikångest, att de skrev att de kände sig mindre ensamma. Det gjorde att liksom, där och då så fick jag en mening med min närvaro på internet. Kände du att de blev liksom dina kompisar? Ibland har det känts som kompisar, men det är samtidigt en känsla som så fort kan försvinna för att man är alltid bara kompis på nåder. Man kan när som helst få den här
mattan bortryckt för att det är så, en vän finns ju oftast där i vått och torrt och den finns där även om man liksom fuckar upp ibland så råkar säga eller göra något eller så kan man be om ursäkt och liksom man pratar om det. Så funkar inte mina kompisar på internet. Utan gör jag fel, då ska jag dö. Alltså då är det cancer, då ska du ut, då ska du inte finnas på internet. Alltså det är så jävla hårt. Och därför kan jag inte se dem som vänner, för att så är jag inte vänner. Nej. Nej, Det är en väldigt bra beskrivning. För det är verkligen så. Att det ska finnas i vått och torrt, men där finns det liksom ingen återvändo. Gör man något fel, då är det liksom så... Alltså, då är det liksom dödshot. Har du varit med om några kontroverser än? Nej, men gud. Peppar, peppar. Ta i trä. Ja, verkligen. Men var det därför du slutade med YouTube? Du höll på i 10 år. Ja, jag höll på i 10 år och det var egentligen kanske 10 olika anledningar till varför jag valde att sluta. Dels för att klimatet på YouTube var annorlunda. Dels för att jag kände att det var så stor dissonans mellan vem jag är privat och vem jag var på internet. För att privat så vill jag bara prata om djurrättigheter, jag vill prata om vikten av ideellt engagemang, jag vill prata om att typ förändra världen. Och så på internet folk bara, kan inte du äta rosa mat i 24 timmar? Och alltså, i perioder så det har varit jättekul, men det blev liksom för långt ifrån men vem jag var. Men någonstans tyckte du det väl var kul när du gjorde det, eller? Ja. För då gjorde du mycket sånt. Ja. Och du testade 100 grejer och det var, men du vet, det var mycket saker. Och jag kan, alltså, än idag, jag har liksom ett dokument på min dator där jag skriver upp så här, jag måste pyssla i 24 timmar. Fy fan vad mysigt, jag ska pyssla. Alltså för att jag har fortfarande kvar den där liksom lekfulla sidan, men den var svår att hitta fram till. Tog det lång tid? Var det ett stort beslut att du hade funderat så i? Ja, 2 år. Ja, det var det. Ja. Du började tröttna lite och sen började det. Men här någonstans måste ju det här även om du har varit intresserad av djur jämt, när kom den här stora passionen att du ville rädda och hjälpa djur och göra liksom en organisation och hela det här jobbet? Den växte nog fram, liksom har växt fram sen jag blev vegan 2017, 16-17 någonstans. Ja. Och innan, vad skulle du säga att dina intressen var innan, när du började med YouTube? Den var YouTube. Ja, smink och YouTube. Smink och YouTube. Ja. Och sen så bara liksom, när du höll på så växte någonting annat fram. Ja. Kommer du komma tillbaka till YouTube? Nej, det är den största frågan. Nej. Inte ens med att göra något med djur eller så? Nej. Varför skulle du inte kunna tänka dig det? Alltså är det då på grund av liksom hat och om YouTube var som det var för 5 år sedan, att det var liksom mer kravlöst och inte så läskigt, så hade jag absolut fortsatt. Om man ser dig på YouTube så känns det ju extremt sprallig, utåtriktad, och du har ju beskrivit mycket att i liksom det verkliga livet. Ja, men du kanske inte någonsin har varit den som går på massa event eller går på stora tillställningar och så för att du tycker det är jobbigt. När man tittar på det så är det ju lite svårt kanske att förstå det. Har det varit svårt att man liksom missuppfattar dig? Lite, men jag tänker också att jag har varit så öppen med att jag inte är så social och jag är introvert så att de flesta har ganska låga förväntningar på mig. Tack och lov. De tänker hon kommer ändå aldrig dyka upp någonstans. Så Exakt. Vi bjuder aldrig henne bara. Ja, lite så. För din största inkomst var väl YouTube när du höll på med YouTube såklart. Ja. Och vad är din inkomst idag? Eller kan du leva kvar på det du gjorde? Ja, jag lever framförallt på de pengarna, men jag gör också en del samarbeten på Instagram. Och där kommer du fortsätta vara? Ja. Men kan du inte berätta om vad du ska göra nu? Alltså vad alla dina projekt är nu? Ja. Nu spratt det till för henne när hon får berätta om något hon vill. Jag jobbar ju heltid med min stiftelse som heter Svenska djurfonden. Och det är en egenfinansierad stiftelse från början som delar ut pengar till privatpersoner som är ansträngd ekonomi som inte har råd att betala sina veterinärräkningar. Men också till verksamheter och forskare som på olika sätt jobbar med att höja djurs status eller höja deras välfärd. Så förra året så delade jag ut 1 miljon kronor. Ja, jättecoolt. Alltså, och då är det både till så här små viltrehabiliterare som räddar igelkottar till sjukpensionärer som inte har råd med sina djur för att veterinärräkningarna har liksom gått från när de skaffade sin katt för 20 år sedan. Ja, då var det inte de här veterinärpriserna som det är idag. Men som sagt, du håller fortfarande på med Instagram. Jag tänker att du vill inspirera med det du gör idag och uppmana personer att liksom göra mer av det. Ja. Man kan ju inte göra allt såklart. Nej. Vad är det första man kan, eller vad kan man göra för att förändra någonting litet? Jag tänker att bara att engagera sig ideellt, oavsett ifall det har med djur att göra eller om det är att hjälpa personer som är gamla eller hemlösa eller vad det nu kan vara, så tror jag att engagera sig ideellt, det finns en så otrolig kraft i det. För att det som du ger i din tid,
energi och omsorg, det kommer du få tillbaka i självkänsla, gemenskap och framförallt meningsfullhet. För det tror jag verkligen är någonting som generellt, att många går runt och känner att jag tror att det finns ett väldigt stort behov av att vara behövd. För att idag så är väldigt få av oss behövda, för att alla är utbytbara och alla är liksom någonting i 10 sekunder och sen så går folk vidare till alltså, man är typ inte behövd någonstans. Nej. Men i ett ideellt engagemang, där får man verkligen känna att man behövs. Har det hjälpt dig med din psykiska ohälsa? 100%. Och det är också, alltså det är den främsta anledningen till varför jag slutade med YouTube. Att jag ville bara liksom engagera mig ideellt och på heltid jobba med filantropi och bara välgörenhet. För då, alltså det ger mig så mycket mening. Jag tänker det är ju, för dig, du har ju kunnat jobba in liksom pengar så att du klarar dig nu. Men många kanske såklart behöver ha ett jobb, alltså för att få in sina pengar. Och sen då kan man kanske inte lägga lika mycket tid, men man kan göra någonting litet vid sidan av. Ja, precis. För att ändå kunna hjälpa till. Ja. Och sen då öppnar du då den här grejen med harar som du ska hjälpa till. Rehabilitering. Och sen fortsätter du vara jourhem. Har du några, vart ser du själv om liksom 5-10 år? Ja, jag tänker att jag fortfarande driver Svenska djurfonden och att Svenska djurfonden fortsätter att hjälpa liksom hundratusentals människor, eller djur framför allt. Då. Och det är väl egentligen mitt livskall. Jag tänker att mitt livskall, det är verkligen att jobba med djur. Och jag tänker att jag har delat upp det lite i så här mikro- och makronivå. Att jag både hjälper djur liksom rent fysiskt genom att jag adopterar djur som annars skulle leva på gatan, och jag hjälper djur som är avlivningshotade, och jag hjälper djur som är skadade här ute och har rehabiliteringen. Men också på ett större sätt genom att skriva debattartiklar och sprida kunskap och information och via Svenska djurfonden framförallt. För som du sa innan så kände du ju med YouTube att du hade ett syfte, och det är väl ofta det när man mår dåligt också, att man måste känna så här: varför kliver jag upp idag? Vad är det jag ska göra? För har man inte det så, ja men då orkar man ju till slut inte. Nej. Vad känner du att ditt syfte är idag när du vaknar på morgnarna? Alltså att du ska göra varje dag. Djur. Ja, och då har du olika projekt då, som du vet att så här, nu kliver jag upp och nu ska jag göra det här idag. Ja, och då får det dig att minska ångesten. Och... Ja, jag har generellt inte särskilt mycket problem med ångest överhuvudtaget. Du har inte det längre? Nej, men fortfarande så är mitt mål med min närvaro här på jorden är liksom att göra skillnad för djur som inte kan göra skillnad för sig själva. Gud vad roligt, jag vill gå ut och titta på din har. Ja, det är inte så mycket att se, det är bara en tom lokal med tomma burar tyvärr. Och där ska de vara sen? Ja. När ska du börja med det här? Länsstyrelsen var här förra veckan och besiktigade, så att de ska bara godkänna min anläggning, och förhoppningsvis så gör de det nu i maj. Du höll ju på med YouTube och du gjorde ju massa saker, och sen så skapade du även Indie Beauty. Ja. Det känns som att det var ett av de första som var vegansk, cruelty free och så vidare, som verkligen slog. Det måste du vara så stolt över idag. Ja, men det var jag verkligen. För att det var ju framförallt drivkraften. Jag har ju, alltså, även fast jag startade min karriär genom en skönhetsblogg så har jag inte riktigt haft något så här supergenuint skönhetsintresse. Nej. Utan det var väl en liten kort fars jag hade där. Men däremot så var liksom drivkraften bakom Indie Beauty, det var ju att visa att man kan göra veganskt och cruelty-free i skönhetsbranschen. Och jag känner verkligen att Indie Beauty gjorde det och gick i bräschen, inte ensam, men verkligen så här var med och förändrade den industri så att den är liksom mer standard idag att vara. Ja, idag känns det mycket mer standard. Att så här, idag kan du hitta väldigt mycket produkter som är det mot vad man kunde då. Ja, verkligen. Och då kommer jag ihåg att jag mejlade till de olika företagen och så här: vilka utav era mascaror är veganska? Och, alltså, jag kommer ihåg att jag fick svar från Isadora att de ville inte svara. Nej. Alltså de ville inte svara. Vad sjukt. Och idag så har de ju verkligen ändrat. Så det är jättebra. Var det alltid givet att du skulle sälja av allting? Att du inte skulle vara kvar och ha en del av det? Ja, för att jag brann inte för det. Nej, det gjorde inte Nej. Alltså jag kände så här, jag har gjort det som jag ville göra. Hudvård och grejer. Ja, för det som jag ville göra var ju verkligen det här med veganskt och visa att det går. Hur ser skillnaden ut på vad du la pengar på för 10 år sedan då? Och vad du lägger pengar på idag? För 10 år sedan hade jag inga pengar. Så jag la väl inte dem på mer än mat. Typ. Hade du inte det för 10 år sedan? Nej, det var ju när du började typ. Okej, men 5 år sedan då? Alltså jag har alltid varit så snål. Har du? Ja. Så jag har ju aldrig tagit ut, alltså jag har aldrig haft mer än så här 4 000 på kontot. Du bara låt dem ligga pengarna där? Jag var så rädd liksom för pengar på något vis. Men hur var ambitionen då? För du tjänade ju ändå mycket pengar. Vad tänkte du någon gång så här, det här ska jag göra med mina pengar sen?
Eller tänkte du bara, jag sparar de här så länge? Ja, det var nog mer jag sparar dem. Jag sparar de här en stund och jag är så ser jag vad nervös. som händer med dem. Ja. Ja, är du nervös kring pengar och sånt? Ja, men jag är nog det. För det känns ändå som att du har varit så driftig. Tycker du? Ja, och du vet allt du har gjort och du har gjort allting själv typ också. Ja, men det är ju bara för att jag är så osocial så att jag liksom har tyckt att det har varit så Inte av jobbigt. att någon ska klippa något och så, nej. Ja, men lite. Ja. För att det är liksom jobbigt att säga, åh nej, då måste jag ha social kontakt varje dag. Nej, men då gör jag det hellre själv. Hur mycket social kontakt har du idag? Är det bara Anders? Ja, jag jobbar ju hemifrån. Så Hur jag känns det när vi är här? Stressigt. Är det så? Nej, jag skojar. Men Lite? kanske. Ja, lite. Men framför allt för det är dem. Aha. Inte för att jag, eller Nej, att vi inte sitter du, här. för du är supergosig och jättetrevlig. Men du är rädd och där. jag vet så många som känner dig, som jag har pratat om. Emily, hon är så gullig, och hon är så mysig, och ni kommer älska varandra. Så att jag är helt orädd för dig, men det är de där som kollar. Jag vet inte hur de kommer döma, jag vet inte. Är de judgy? Nej, de är så gussiga, Aha. gulliga, snälla. Åh, vad bra. Ja, det är typ inget Är de? elakt. Åh, vad bra. Om inte du har några gamla elakingar som tittar in. Satt och läste mycket när du gjorde YouTube och sånt själv. Satt och läste mycket kommentarer och... Ingenting de sista 5 åren. Ingenting. Inte. Och jag har fortfarande alltså typ PTSD. Jag går inte in i mitt kommentarsfält idag heller. Inte på Instagram heller? Nej, eller? aldrig. För att du... Var det Jag är någonstans? så känslig. Jag är så Och känslig. jag kan inte fatta det här. För att du var så stor och gjorde alla de här grejerna. Hur klarade du av det? Ja, jag tror att det var för att jag hade så mycket som jag postade. Så att alltså för att du vet, jag postade liksom under min primetime, det var 4 videos i veckan. Så det var så här, när jag la ut den videon, det var bara vidare på nästa. Jag var mitt uppe och filmade den andra, så jag hann liksom aldrig tänka riktigt. Om du inte hade några pengar idag, så du hade inte bara kunnat jobba ideellt. Vad hade du gjort då? Jag tror att jag hade fortsatt att utbilda mig till systemutvecklare. Få sitta och bara koda hemsidor i lugn och ro. I ett mörkt rum. Ja. Hur ser en vanlig dag i ditt liv ut? Jag delar in min vecka så här att typ måndagar, fast dagarna kan skilja sig åt, men liksom en dag i veckan så filmar jag content, en dag i veckan så jobbar jag bara med Svenska djurfonden, en dag i veckan så, vad gör jag med tiden? Ja. Nej, men då brukar jag ha möten typ, så då är jag inne i stan och har möten med sådana som vill göra samarbete med mig eller när det är folk som vill engagera sig i Svenska djurfonden eller vad det kan vara. Och en dag i veckan så pluggar jag, för jag pluggar ju heltid på universitetet också. Det gör du också. Men helt distans? Ja, helt distans. Och jag håller på att ta jägarexamen. Ja. Och det tar också mycket tid. Och det är kan du berätta varför du tar en jägarexamen? För det tänker jag att många kan tänka att då skjuter man ju djur. Ja, och precis. Och jag kommer inte vara praktisk liksom, jägare. Jag kommer inte vara ute och jaga älg. Men däremot så i mitt yrke som viltrehabiliterare så ingår det att avliva djur. Så det är någonting som jag kommer behöva göra. Så kommer jag inte göra det liksom en hare med ett gevär. Så men däremot så är jag väldigt intresserad utav allting som har med liksom viltvård att göra. Jag tror också att det hade varit väldigt kul att lära sig att hantera ett vapen. Så det är också bara för att jag tror att så här, det hade varit kul. Ni har ju varit tillsammans så länge. Tycker du att du är tillsammans med en annan Therese mot vad du var för 15 år sedan? Det är stor skillnad idag. För Therese är inte samma person som hon var 15 år sedan. Det är väl ingen, eller liksom man utvecklas väl, hoppas jag. Det är jag. ännu större skillnad på så sätt, för Therese var ju säljare precis som jag är idag och då. Jag är ju mer samma person idag än vad Therese är hon var för 15 år sedan. Då var ju hon framåt, extrovert. Hon var ju den som gick fram till mig. Wow! Var det du som la in stöten? Ja, det var det. Så det är ju så här, Therese är inte så idag. Nej. Idag är det ju snarare tvärtom, att nu har liksom blivit lite mer introvert. På grund av allting som har hänt under din resa. Så det är en helt annan kvinna. Men du är lika fortfarande lika kär. Ja, det är fint tycker jag. Nej, tycker du inte det själv? Ganska mycket. Det har inte varit ett lugnt liv. Om nej. 15 år av men det känns som händelser. Han har kämpat, eller? Nej. Har du kämpat? Ja. Jag tror att han lämnade mig. Ja, just det. Ja. Anders har gjort slut med mig. Men man får ångra sig. Jag gjorde fel. Får man ångra sig eller? Ja, det man får backa och sen så får man gå tillbaka. På olika sätt. Du har kämpat mest. Ja. Det är ändå en tävling. Och du kämpade med lite mer. Men jag tänker mig att det är inte alla som gör en sån personlighetsresa som du har gjort.
Fattar du vad jag menar? Nej. Precis som du säger, då kan det vara mer att man är så här, jag jobbar med det här och jag har väl utvecklats som person liksom. Men du har nog tagit en helt ny vändning. Ja, tack vare att folk börjar känna igen mig, det är väl det. Eller vad tänker du på? Igen dig. Hur tänker du? Vad är det? Hon bara, se mig. Vad säger det hela tiden? Ja, men vadå? Det är den enda skillnaden. Att folk har börjat känna igen dig? Ja. Va? Hur menar du då? Alltså att det är en annars har jag ju inte förändrats. Förutom jag vet inte vad han menar. På vilket sätt har jag förändrats? Vadå, jag ställde ingen fråga nu. Du frågade ju mig. Nej, det var ju det var jag. Som frågade. Jag har inte frågat någonting. Jag lyssnar. Nu går vi. Du bara, jag har inte förändrats, okej? Tack Anders för inspelet. En liten cameo. Vet du vad jag skulle vilja se? Ja. Eller får man se vad du har i kylen? I kylen? Ja, det är väl ändå kul. Alltså det är jättepinsamt. Varför? För att jag är ju vegan, men min kille är ju inte vegan. Så att det här är en vild blandning utav liksom en vegansk och icke-vegansk. Ja, och sen äter hundarna också kött? Ja, här har du den. Precis. Har du någonting du alltid har i kylen? Men gud, vad är det där? Är det Anders? Eller är det du? Den här? Ja, men de där. Ja, han köpte dem och titta, vad ska vi provsmaka? Ja, sånt gjorde du mycket förut ju. Ja. Jag köpte senast igår den här. Tänkte jag, det stod Norrlands nationaldryck. Och han är ju från Norrland. Ja. Han blev jätteglad. Okej, nu går vi vidare. Här är vårt badrum. Ja. Hur liksom ser du på skönhet idag? Beauty-rutiner? Det är framförallt att jag är så sjukt ointresserad. Alltså jag är jätteointresserad. Men samtidigt så här, jag känner ju mig samtidigt när jag pratar om de här frågorna så känner jag mig som en pick-me. Alltså för att jag står här med smink liksom och så att jag är ju, det är inte som att jag bara nej men jag bryr mig inte om skönhet. Jag är sminkad utan jag är ju också liksom en... Ja. Hej, du kommer upp. Du var fin. Hej. Får en puss? Puss? Nej. Ja, men så jag känner mig lite, alltså jag tycker det är typ lite svårt att prata om skönhet. För att å ena sidan så känner jag att så här, det är så tråkigt att leva i ett samhälle som typ, där vi lever i en kultur som formas utav kommersiella intressen. För att du och jag fick ett skönhetsintresse, jag tror inte att det bara kom från att vi... Nej, från att vi föddes. Ja, men exakt. Oj, kul att utan vi har liksom påverkats utav folk som tjänar pengar på att vi tycker att det är kul. Och det känns typ inte helt bra i magen. Nej. När jag går in på en leksaksaffär och jag ser att de säljer så här skincare leksaker eller när jag ser unga tjejer som är 10 år på TikTok som sitter och gör sina rutiner, då får jag ont i magen. Och då känner jag så här, jag vill inte prata om det här. Nej. Jag tänker också att det finns en annan del då. Att man kan prata om det men uppmuntra till det andra. Förstår du? Att någonstans så har vi väl i alla tider hållit på med beauty på något sätt. Eller väldigt många har ju det. Och då kanske det gäller att man ska hitta en liten rutin som man trivs med. Och kanske, för idag känns det ju som att vi har ju så mycket kanaler där alla bara pumpar in massa och alla de här kidsen ska köpa alla produkter och det är liksom, det är ju helt galet. Är det någonting du fortfarande brottas med hos dig själv som du inte önskar du tyckte var viktigt? Ja, varje gång när jag kollar mig i spegeln, varje gång jag ska ta en selfie, varje gång. Alltså, jag jämför mig jättemycket med hur andra ser ut och alla är så fixade hela tiden och så fina och så känner jag mig liksom inte lika fräsch. Du gör det ändå? Ja, absolut. Har du någonting du jobbar med för att få bort det? Nej. Nej. Inte lärt dig något sätt som du kan tipsa om hur man... För jag tänker att det gör alla. Alltså man tittar sig och så tänker man, oj, hade jag kunnat förändra? Ja. Och samhället har ju blivit helt skevt i det. Men jag tänker, för förut på YouTube såklart så var du ju ännu mer intresserad av sådana saker. Och visade väldigt mycket sånt. Och säkert testade väldigt mycket saker. Hur har ditt sätt på konsumtion förändrats? Jag är helt, alltså nästan 180, att jag tycker inte att det är nice att köpa saker längre på samma sätt som jag tyckte förut. Förut så längtade jag efter så här, jag längtar tills jag ska köpa den där rougen som den influensen pratar om eller vad det kan vara. Alltså mitt konsumtionsmönster såg ju helt annorlunda ut och jag var väldigt så här, aningslös och tänkte inte så mycket över vad jag konsumerade. Så det där har verkligen växt fram, men också i takt med typ samhället i stort har ju blivit mer medvetet. Det var det ju inte för 10 år sedan på samma sätt. Och hur gör du dina val idag? Alltså gör du några behandlingar eller går du liksom färga håret? Alltså sådana saker. Hur ser du på sådana grejer? Ja, jag gör alltså mycket sånt faktiskt. Jag både går och gör behandlingar, alltså allting som har med typ laser att göra och sånt där. Och, alltså, jag bryr mig mycket om hur jag ser ut, men jag önskar att jag inte brydde mig så mycket. Nej, det önskar man väl. Tänk om man bara klev upp och kände så här,
Det var inget jag ens tänkte på. Det hade varit så skönt. Men det vet jag inte. Det är därför det känns så himla så här ambivalent och sen prata om skönhetsprodukter. För då ska jag stå här liksom som en alkoholist och ha jätteproblem med alkohol och önska att jag inte drack alkohol och sen ska jag stå och göra drinkar och visa vilka som är mina favoriter. Det är jätteskevt. Ja, när man och det inte är därför vill. så här, det blir konstigt att prata om skönhetsprodukter. Jag önskar inte skönhetsprodukter på någon. Nej. Jag tycker verkligen att det är så intressant det du säger. För att jag tror det är någonting i en värld som bara pågår. Och det bara, du vet, allt triggas av varandra bara. Och det är mer grejer och mer saker. Oj, nu tänker jag gå. Så tycker jag att det är en diskussion som är värd att liksom lyfta till ytan. Och där alla kanske ska ta sig en funderare. Men samtidigt så är det så här, man vill inte peka finger för mycket. Och jag gör fortfarande en del skönhetsinnehåll. Och jag gör samarbeten som har liksom skönhetsprodukter. Så att jag är samtidigt inte ute efter att döma. Även om jag tycker att det låter som det. Det är bara att jag är själv uppe i de här frågorna. Att säga, fan, det känns inte nice. Men vad är det? Hon har jättemycket åsikter om det här ämnet som ni hör. Ja, alltså hon bara, men jag gillar ju mitt skämt där borta. Jag skulle gärna tipsa. Jag gör en del samarbeten som är skönhetsrelaterade. Så att jag tycker att det är svårt att prata om skönhet för att å ena sidan så vill jag inte se de här unga tjejerna som sitter på TikTok och liksom 10-12 år och gör sminkrutiner. Men å andra sidan så använder folk hudvårdsprodukter och skönhetsprodukter. Även jag, alla nästan gör det. Och då vill jag gärna rekommendera produkter som är veganska och som är cruelty free och som jag faktiskt tycker är bra. För det finns ju ett sån jävla hav där ute med produkter. Så det är lite så här, det är svårt. Det är inte svart eller vitt. Nej, och det är ju att någonstans använder man ju någonting i alla fall. Om det liksom är tandkräm eller liksom. Ja. Har du sett på TikTok den här caveman? Det är någon caveman-rutin. Är det när man inte gör någonting? Ja, inte ens vatten. Ja, men jag såg någon som la ut det och var så här, men gud det är så fake. För det var någon tjej då som hade lagt ut. Och att man såg att hon nästan hade någon sån mask som hade torkat. För det var så här, all hud kommer falla av och där under så är det en helt otrolig hy som kommer upp typ. I've basically stopped all skincare, not using any water. What you're seeing is dead skin that's gonna flake off eventually while like new healthy skin forms underneath. Like there's already some patches where you can see that new skin. Det tror jag inte. Jag tänker att i alla tider har vi gjort någonting. Men om du idag då tänker liksom hur du ser på liksom beauty och så. Då har du minskat dina rutiner eller gör du mer aktiva val bara? Absolut minskat. Alltså, framförallt för att jag inte har det här intresset längre. Jag tror att mitt intresse är väldigt så här, som det kan vara för personer med autism, men säkert för alla andra människor också. Eller ja, för alla människor. Man har intressen i perioder. Och under en period så var det väldigt kul att upptäcka skönhetsprodukter. Men just nu så tycker jag bara inte kul. Jag går inte igång på det bara. Så att nu så köper jag liksom aldrig bara för att jag ser att någon influencer eller någon tipsar om någonting. Jag bara, vad fin den där. Nej. Det känner du inte att du går igång på. Men det kanske kommer. Inspireras du någonting av vad andra gör? På sociala medier? I livet? Jo, ja. På sociala medier? Alltså kan du sitta och vara såhär, vad kul med det här. Och vad är det i sådana fall? Odling. Ja. Du hittar sådana konton. Hemma och odlar och grejer liksom. Myser runt. Ska vi gå och odla nu? Ja. För nu är det dags att sätta morötterna. Det är tid nu. Ja. Du har inte det. Nej, kom nu gå och sätta morötterna. Förlåt, jag har ju bara koll på när det är tid att ta liksom en toner. Det vet du ju. Okej, nu är det dags att sätta fröer. Så får hon vara ute? Nej. Innehund. Ska jag ta in den igen? Ja. Välkommen till trädgård. Här har vi handskar. Tack snälla. Här håller jag på att avhärdar mina kronärtskockor. Jaha, avhärdar. Ja, de ska vänja sig vid utomhusklimatet. Jag lär mig så mycket nytt. Ja. Här har vi mitt lilla trädgårdsland. Ja, trevligt. Och här har jag då tänkt att vi ska odla. Jag har både sommarmorot och palsternacka. Oj, trevligt. Ja. Jag har faktiskt odlat någon gång på balkongen. Har du? Jamen, hemma Vad i stan, blev det då? på inglasad balkong. Jo, det blev både tomat och gurka. Jaha. Och helvete vad man behövde vattna. För att det var en inglasad balkong och det var ju så varmt. Och du vet ju för att få gurkor. Det krävs ju såklart mycket vatten. Så jag glömde ju det där en helg och sen var det kört. Titta, här kommer min katt. Nämen, hej! Mördan. Är det här dina heltidskatter? Ja, precis. Och jag tog över dem bara här för 2-3 månader sedan. Okej. För att de ägdes av en gammal dam som hamnat på sjukhem. Så han är 17 år och den andra är 15.
Okej. Jag vet faktiskt inte riktigt hur man gör. Sås direkt på friland. Vattna jorden före sådd och håll fuktig. Den här ska så glest. 1-2 om djupt. Direkt på växtplatsen under april-maj. Precis. Har du alltid gillat att hålla på med såna här grejer? Nej. Nej. Du gör det bara för att det känns som att du borde, eller? Nej, men nu tycker jag att det är trevligt. Det har också varit, alltså det har givit mig så mycket när jag slutade jobba med YouTube. För då fick jag helt plötsligt så mycket tid. Ja, såklart. Och börja göra saker som, alltså börja utforska vad man gör med tiden när man inte jobbar. Och det har varit väldigt kul. Alltså, Känner du aldrig att du får små återfall, att du är så här, gud nu ska jag plocka upp kameran och filma när jag ska odla här? Nej, jag får liksom tanke att det här kanske hade varit kul content. Men sen när jag väl ska ta upp kameran, då det blir nästan som en spärr. Hej, vill du ha dem? Djur tycker mycket om dig, eller hur? Mm. De gillar mig. Ja. Skulle du någonting med hår nu? Ja, 2 dagar i veckan. Ja, du gör det? Jaha, jag trodde du hade slutat helt med hår. Nej, men vad kul. Jag älskar ju det. Det är liksom min terapi. Är det? Ja, för jag tror att bara när man själv har liksom jobbat med hantverk av något slag så kan man förstå vad det betyder att jobba med händer. Aha. För du vet, jag hade aldrig klarat att bara jobba med... Alltså jag ser ingen mening med fötter. Stampa grejer istället. Stampa vin hade inte jag klarat. Nej, men jag tycker att det ibland är hjärndött att liksom så sitta och göra en video hemma. Fattar du? Jag älskar att vara på salongen. Jag tycker det är så mysigt. Ja, jag köper det. Är det så här man gör? Fåror? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Och sen går katten. Men varför går han här hela tiden? Inte bli... Nej, vad gjorde han blev? Vart ska jag ha dem här? Där? Ska du ha dem i samma? Ja, så du kan ge 3 fåror där. Då fortsätter jag här. Nej, men jag tror att det är något med att jobba med händer. Ja, verkligen. Tror du inte det? Jag tror att det är också en av anledningarna till varför jag tycker mycket om att hålla på med djur. Alltså för det är också väldigt mycket liksom hands-on. Men går du fortfarande i terapi idag? Ja, det gör jag. En gång varannan vecka. Ja, du gör det. Är det något och det du är tror? framförallt för att jag håller på och alltså det är som att den ena saken avlöser den andra. När jag äntligen börjar bli av med panikångestattacker, då smyger sig en liten hypokondri fram. Aha. Och så helt plötsligt så vågar jag inte äta på buffé och jag vågar inte... är det för att du ska bli sjuk? Eller? Ska gå och tvätta händerna 30 gånger om dagen och hålla... Så jag måste hela tiden liksom... Undrar vad det där är, bort att det kommer nya grejer. Strör man bara lite? Ja, det gör så. Jag tror att det har att göra med att jag håller på att trappa ner min antidepressiva medicin som jag ätit i 5 år. Och då kan det komma lite så här knasiga grejer som dyker upp. Så att... Är planen att du ska kunna sluta helt? Ja. Tror du att du kommer kunna det? Ja, 100%. För att idag känns så pass mycket bättre liksom. Ja, och framförallt för att jag har lärt mig så mycket om antidepressiv medicin genom att jag har läst mycket olika böcker som har gett mig mycket kunskap om vad antidepressiv medicin egentligen gör för någonting. Alltså det som min antidepressiva medicin framförallt har gjort är ju att den har tagit bort alla dalar, men den har också tagit bort topparna. Så jag kan inte komma ihåg när jag skrattade så att jag grät senast, jag kan inte komma ihåg när jag senast kände sexlust. Nej. Jag kan inte komma ihåg senast jag liksom på riktigt såg fram emot någonting. Nej. Men jag har heller inte någon ångest, jag vill inte dö. Men det är inte så kul, pest du vet. Eller kolera. Ja, i 10 år kanske inte så kul att bara leva där och aldrig se fram emot saker. Nej. Men det är så som medicinen fungerar. Nu när du trappar ner då, börjar du då känna att de andra sakerna sakta kommer tillbaka, alltså både positivt och negativt, kommer de tillbaka båda två? Bara de negativa hittills. Yes. Vad härligt. Jag rekommenderar verkligen en bok ifall det är någon som är intresserad. Som... Nej, vad har du gjort? Nej. Jag skojar bara. En bok som heter inte så. Älskade hatade antidepp som handlar mycket om antidepressiv medicin. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Bookbeat. Och precis som Therese så älskar jag att lyssna på ljudböcker. Och Bookbeat har över 1 miljon ljudböcker inne på sin app. Och just nu hörni, nya användare får testa det här gratis i hela 90 dagar. Så det här är verkligen ett pangerbjudande som ni inte får missa. Scanna QR-koden här och sen så får ni alltså prova det gratis i 90 dagar. Perfekt nu till sommaren. Och jag tänkte att jag ska visa er lite av vad jag lyssnar på just nu. Och på tal om Therese så har ju hon skrivit massa böcker. Så det finns en hel kategori där ni bara kan kika in Therese böcker. Och ni kan även inne på appen så kan ni göra så smidiga grejer. Ni kan gå in på olika kategorier och hitta den boken som ni vill läsa utifrån kategori. Ni får en massa olika förslag, ni kan spara dem i olika kategorier så att ni har era olika ljudbokskategorier helt enkelt. Så jag tänkte att ni ska få hänga med mig och på vad jag lyssnar på just nu.
Mitt första tips är Rebound som jag tycker är en så otroligt bra bok. Det handlar om att bli dumpad, tappa fotfästet och ta tillbaka kontrollen. Man får följa Thea här genom massa datingutmaningar, hemliga sexklubbar och massa annat. Det är en väldigt rolig bok men också en sån där tänkvärd. Typ som en blandning mellan Bridget Jones och någonting helt nytt. En till lite mer tänkvärd bok är Öppna när. Låt oss konstatera att det inte är nu du ska fixa allting. I den här stunden behöver du bli något annat än den du är nu. Lämna allt som finns både bakom och framför dig. Där det hör hemma. Jag lyssnar även på den här boken som är en hyllning till kvinnlig styrka, massa stil och service i världsklass. Det finns även en uppföljning som handlar om NK och jag tycker ni ska lyssna på de här båda. Kom ihåg nu att alla nya BookBeat-användare får testa gratis i hela 90 dagar genom att scanna QR-koden här. Hur ställer du dig inför att folk får antidepp? Tycker du det är bra? Har det Nej, jag har hjälpt ingen dig? åsikt så. Nej, jag har ingen åsikt. Det är jag inte kvalificerad nog för. Nej, men hjälpte det dig när du behövde det som mest? Ja, det skulle jag nog säga. För att det kan, även om det låter ju väldigt deppigt så här att en antidepressiv medicin tar bort dalar och toppar, så kan det också vara precis det som behövs i perioder. Ifall man bara behöver andrum från de där dalarna, då kanske man har råd att skippa topparna under något år. Ja, precis. Och bara få ett lugn i huvudet en liten stund kanske. Ja, för att när man mår sådär, alltså om man någon gång har mått sådär dåligt så att man inte ens vill leva, då vet man om i efterhand att man tänker inte rationellt under den där tiden. Alltså när man mår sådär dåligt. Har du haft sådana stunder när du verkligen har varit så, lägg in mig på psyket? En gång i mitt liv och det var i november. Ja, så nyligen? Ja. Men det tror jag och min terapeut och min läkare har att göra med att jag drog ner den här antidepressiva medicinen för snabbt så att jag fick liksom så här otroligt kraftiga självmordstankar. Jag har aldrig varit med och liknande. Alltså, efter det har jag varit livrädd för mig själv. Ja, för att du tänkte saker som du bara, hur kom det här ens? Och det var inget du kan så här, den här händelsen triggade det bara kom eller? Det bara kom. Det är helt sjukt. Alltså hur kroppen jobbar, alltså så här, varför känner man helt plötsligt? Kände du att det fanns inget kvar att leva för eller vad var det som? Både det men framförallt livrädd för livet. Alltså jag är så rädd att jag ska bli sjuk och hamna på ett sjukhus och vara där ensam och inte få hjälp. Jag är så livrädd för att jag kommer få en sjukdom som gör ont. Jag är så livrädd att Anders kommer att köra ihjäl sig. Jag är så livrädd att mina djur kommer att bli skadade så att jag hellre inte ville leva. Nej. Men la du in dig själv då? Nej. Nej, du gjorde inte det? Nej, men jag fick väldigt mycket bra hjälp. Ja. På distans. Och du kunde börja med medicinen igen liksom? Ja. Vad längtar du mest efter? Om du tänker dig att du skulle ha slutat med medicin, vilken känsla längtar du mest efter att ha igen? Sexlusten. Ja. Bara för att så här, jag har haft obefintlig sexlust i 5 år. Och längtar att få känna det där. Ja. För att det pirrar i kroppen eller att det liksom... och det gör så mycket för ens relation med sin liksom, partner och det ger en liten krydda till livet. Alltså det är verkligen så här, det är någonting kul i vardagen liksom. Ja. Och sen att inte ens jag var helt ointresserad av allt som har med sex att göra. Det är tråkigt. Men tror du också... Försökte du någon gång att säga ja men då måste det vara så, då har vi sex på tisdagar? Ja. Och det blir nästan som ett övergrepp mot sig själv. Att så här, nu ska jag göra det här fast jag vill absolut inte göra det här. Nej. Men saknar du att liksom skratta jävligt mycket åt någonting som du bara tycker är så kul? Ja, för det har jag nästan glömt. Alltså så här, liksom... skratta så att det gör ont i magen. Ja. Alltså, jag kommer inte ihåg. Nej. Försöker du göra några sådana saker att du bara, men det här minns jag, tyckte jag var jättekul att göra? Ja, men sånt är inte kul längre. Det är inte det. Fanns det vad kunde vara kul förut att göra? Alltså så här vardagsgrejer med Anders, typ när jag filmade YouTube-videos med honom, när vi, så här, vi pusslade i 10 timmar och jag kommer ihåg att jag låg på golvet och garvade, men så bara, det försvann. Ja. Det är så sjukt ändå vad medicin också kan. Så vi får se, det blir nog bättre. Men nu har ni en plan? Ja. Hur du sakta ska liksom? Ja. Och alltså jag lever ju inte ett dåligt liv. Alltså jag går inte runt i ett mörker, utan det är bara att så här, jag har aldrig de där topparna. Nej. Men jag mår generellt väldigt bra hela tiden. Hur ser du på, för jag vet att du har pratat mycket om det här med att resa och så, att det är jobbigt för dig att bo borta och så, att du kunde ha fått ångest och åkt hem igen och så. Är det någonting du drömmer om att kunna göra? Ja, det gör jag. Och övar mycket på det också. Så nästan var och varannan helg så åker vi iväg, men bara liksom inom Sverige, men bara för att typ så här, öva, alltså som man gör inom KBT, att man övar på sånt som man tycker är obehagligt, att öva på att bo på hotell och öva och åka bort och öva på allt sånt där. För att det är typ inte så här helt naturligt för mig, det är inte bara mysigt. Nej. Har du någon målbild där du ser så här,
Gud, jag vill kunna göra det här. Resa utomlands. Nej, kommer du göra det? Ingen. Ja, det vill jag verkligen. Alltså, det är det som jag och min terapeut pratar om. Att jag ska åka till Tanzania har vi pratat om. Men, alltså, vi har bara pratat om, för att jag sa någon gång i förbifarten att så här, men gud, jag vill liksom bara åka utomlands och volontärarbeta med djur. Alltså, tänk dig att ta hand om gatuhundar i Rumänien eller hjälpa djur i Tanzania, sa jag. Och hon bara, men det är det som är målet, Tanzania. Jag bara, okej. Så nu jobbar vi mot Tanzania. Hittills har jag typ kommit till Nacka. Så det är en bit kvar. Tror du att du kommer kunna flyga? Jag tror det. För att jag tror, om jag bara lurar min autismhjärna att bli jätteintresserad av flygplan, då kommer jag gå på det där flygplanet och bara, och du det här är en Boeing och här motorerna. Kan jag sitta i cockpit här? Exakt. För jag är så intresserad av hur ni flyger. Då kommer du vara jätteintresserad av att vara så här, wow. Eller om jag bara så här, utbildar mig till flygvärdinna. Coolt ändå. Ja. Tänk dig. Alla så, gud, Therese Lindgren här som flygvärdinna idag. Kaffe. Ja. Vem tar hand om det här om du åker bort? Mamma brukar komma hit och sova här och ta djuren. Ja, så då tar hon ändå hand om. Nu har du ju inte jättemycket. Nej. Men du har haft så mycket djur. Ja. Vandrande pinnar. Ja, men det var alltså förra sommaren då hade jag samtidigt 25 djur. Och då var det nästan ett heltidsjobb. Alltså från att jag vaknade på morgonen, alla ska utfodras och de bajsar överallt och liksom, det var fullt hårt. Jag tänkte på det när jag var på Ibiza och då träffade jag Carolina Gynning. Och hon har ju en hel gård ju. Och då ringde hon ju sin kille där tidigt på morgonen för vi stod på flygplatsen. Och då skulle han ge ut till alla djur. För hon bara, men det är ett projekt varje morgon för du ska ju till alltså de har ju så mycket hästar och de har ju allt möjligt. Och det måste ju ta, men jag tänker de som jobbar med så, alltså det tar väl en halvdag i alla fall att hålla på liksom med allting. Skulle du vilja ha det så? Nej, jag tror det låter lite för mycket faktiskt. Jag kan se att du ska bo som henne. Hade du inte tyckt att det var? Jag försöker få min mamma att flytta ihop med mig och Anders och hennes kille då. Att vi kan bo allihopa. Tycker Anders det är bra? Alternativ? Ja, han älskar min mamma. De smsar med varandra och fikar ihop. Alltså Okej, och då vill du att de ska bo med er för att de också ska kunna ta hand om allting? Ja, plus att så här mysigt bara. Kan du se din psykiska ohälsa och den grejen i henne? Nej. Hon har inga sådana? Nej, och alltså, jag vet inte var det kommer ifrån. Nej. Men jag tror du att det beror på händelser du var med om? Eller tror du att det bara är så du är? Jag tror att det är båda. En medfödd sårbarhet kanske, eller känslighet. Men också så tror jag att leva med autism och som bara odiagnostiserad och försöka, precis som Anders sa förut, att jag var en extrovert person när vi träffades för 15 år sedan. Jag var ju inte en extrovert person utan jag lajvade ju liksom. Jag gick runt i ett skådespel och det tär ju väldigt mycket att låtsas vara någon annan hela sitt liv. Och det tror jag typ så här blev som en press på mig. Kände du att aldrig någon såg den du egentligen var? Ja, eller för att jag liksom dölde den, för att jag låtsades vara en annan. Men hade du sån insikt att du visste att du dolde vem du var? Eller var du så här, jag är nog den här skojiga? Jag trodde alla människor gjorde så. Alltså så här imposter syndrom. Att, så här, alla bara låtsades? Ja, alla låtsas bara vara. Tills du insåg att det behöver man inte? Nej. Kan man medicineras för autism? Nej. Så det är någonting man bara behöver hitta ett sätt liksom, att leva med? Och det är den resan du är på nu som försöka hitta sätt? Ja. Men det är inte så svårt för mig. Alltså det är ju väldigt olika för olika personer. Alltså för autism är verkligen ett superbrett spektra och kan vara jätteolika. Alltså folk har ju jätteproblem och vissa har det mycket lättare och jag har det lättare. Jag tycker det är spännande. Och just när man har levt ett helt liv nästan. Eller ett halvt liv. Jag blev lite nervös. Helt. Är det slut nu? Kan vi gå nu? Vi kan gå nu. Kom nu så kan jag få visa er min Pride and Joy Harhjälpen. Visa oss. Är det här röda fina stugan? Yes. När jag flyttade hit så det här var liksom drängstugan. Så här ute bodde drängen. Du kommer märka att det är jättelågt i tak och jättebubbligt golv. Alltså det här är verkligen en gammal stuga som jag bara har målat om. Här har vi Harhjälpen. Men gud, det är ju som att vara veterinär. Jag vet inte riktigt. Men det här känns ju lite veterinärigt. Ja, så att det här, då kommer det fungera så att jag kommer ha en hemsida som heter harhjälpen.se och när du då skulle hitta en liten övergiven harunge eller en skadad harunge så tänker du, herregud vad ska jag göra? Du går in på ChatGPT eller du går in och googlar, jag hittade en hare, då kommer Harhjälpen upp där förhoppningsvis. Och då kommer det stå vad du ska göra. Och är du i Stockholms län och du har hittat en hare som behöver hjälp, då kan du smsa till mig. För då har jag liksom en larmtelefon här.
Va? Och så ger det instruktioner och så kommer svenska djurambulansen hämta upp den här haren och så kör de den hit. Eller ifall du vill komma hit med den själv. Och så kommer det vara väldigt hög. Nu har ju inte jag öppnat här ännu för att Harhjälpen har ju inte besiktigats. Eller besiktigaren har ju inte gått igenom ännu hos Länsstyrelsen. Men sen så kommer ju inte några besökare få komma in här för att det kommer ju, alltså vilda djur har smittor. Ja. Så jag kommer ha hög smittskyddssäkerhet och liksom det måste vara spritas. Men gud, du måste ju vara här hela tiden. Alltså, nej. Utan harar, de matas bara en gång om dagen. Mm-hmm. Så jag ska egentligen bara komma hit en gång om dagen och mata dem och sen så ska de ju inte bli liksom tama så att jag ska inte vara med dem. Men jag tänker hur sjuka kan de vara? För jag tänker en veterinär hade väl behövt om det verkligen, alltså du kan ju inte alla de grejerna liksom. Men jag har kontakt med veterinär så att jag kan alltid kontakta veterinär och skicka dit haren ifall jag behöver experthjälp. Ja. Men om den är i väldigt dåligt skick så kommer jag inte ta emot den. Om den inte går att rehabilitera. Vad gjorde att det blev just harar? Jag har pratat med de andra viltrehabiliterarna i Stockholms län och de sa så här, snälla ta haren för det finns ingen som tar haren idag mer än en kvinna uppe i Norrtälje. Mm-hmm. Så annars finns det andra såna här ställen för andra djur? Ja. Så att det alltid finns någon som kan hjälpa? Det är inte så många djur i Sverige som man får rehabilitera, vilda djur. Det är fåglar, harar, igelkottar och ekorrar. Okej, så kommer de vara här inne då? Ja, så här inne kommer hararna bo. Du ser golvet och det är väldigt lågt i tak. Så här kommer hararna bo då. Och alltså man reagerar kanske på att det är väldigt små burar, men det är ju för att de kommer ju vara bebisar när de kommer. Man tar inte emot de vuxna hararna för att de blir så stressade utav människor så de hoppar ihjäl sig helt enkelt. Så man tar bara emot de små och när harar är så små då ligger de bara still. För det är så de liksom programmerar, att de ska bara vara still och akta sig för rovdjur. Så därför har man dem i en sån här liten bur. Och så när de växer på sig lite större, när de börjar utforska lite grann, då flyttar jag ner dem till en liten större. Har du tagit hand om någon hare än? Nej. Shit. Ja. Jag har bara avlivat. Har du? Ja. Jag bara, jag kan inte tänka mig något värre. Nej. Men det är ju en del av att vara... Ja, det är ju det. Och så har jag känt på harar, men jag har liksom inte haft någon hare. Jag har aldrig matat en hare till exempel. Hur äter de liksom när de är sådär små? Med nappflaska. Kattmjölk. Kattmjölk? Jag dör, det är så gulligt. När blir du godkänd då? Förhoppningsvis. Sa de något när de var här? Ja, de sa förhoppningsvis maj. Att jag kommer igång i maj. Så att här ska jag spendera hela sommaren. Alltså jag kommer ju inte kunna åka någonstans för att jag ska ju mata de här hararna varje dag. Hur ställer sig Anders till grejer? För det jag får upplevelsen av är att du hittar någonting som du tycker är kul. Och sen är du så här, det här kommer jag göra. Får han bara hänga med på det då? Ja, för vet du, Anders är han är inte en doer i sitt privatliv. Jag tror han är det mycket mer i sin arbetsroll. Men privat så... Han har liksom drömmar, han säger så här, det vore kul att göra det här och det här, men han gör ingenting. Nej. Så jag kan inte bara gå och vänta på honom. Nej, då hade du suttit i soffan. Ja, för ibland så väntar jag ut honom, jag kör ett år, då ska vi se ifall det händer något. Det händer ingenting. Men har han blivit intresserad av det här också? Nej. Han tycker inte det är kul? Nej. Tyvärr. Har ni några andra saker ni gör som ni tycker är kul? Han blir väldigt inspirerad av att jag typ gör saker och han tycker att det är häftigt att jag inte bara drömmer och är visionär utan jag verkligen säger men nu ska jag göra det här och hur fort ska det gå. Jag köpte en kamel förra veckan till exempel. En kamel? Ja. Varför? För att det var en kvinna som hörde av sig och berättade att hon skulle köpa en lama. Ja. Och den här kamelen bodde på samma gård och den kamelen, det var 2 kameler, de skulle flytta till ett ridhus och bli ridna. Nej. Men de är egentligen för små och orkar inte bli ridna. Så då frågade hon, ska du och jag köpa en varsin? Så vi köpte en. Är det en random person bara? Nej, jag känner henne sedan tidigare. Ja, det gör det. Ja. Jag bara, annars är det kan vara lite skumt att du bara köpte en kamel någonstans. Ja, så vi köpte 2 kameler då, och de ska bo hos henne så hon blir fodervärd uppe i Gävle. Så det är en sån här grej som Anders, han typ tycker att bara, det går så fort ibland, det händer grejer. Du kan göra grejer så jävla snabbt. Medan han kan tycka så här, men det vore kul någon gång att starta något. Men så händer det inte. Så att han hänger med på mycket som jag gör, men han tycker verkligen att det är en styrka i vårt förhållande. Ingenting. Nej, han åker inte iväg någonstans. Åker inte iväg någonting, tränar ingenting, har inga kompisar som han umgås med, utan han gillar att sitta vid datorn och jobba typ. Ja, det är hans. Så att han behöver typ mig att jag driver och så här, drar och bara, nu gör vi det här. Men en vanlig dag hos er då? Du beskrev ju att du hade en dag för content och en dag. Vad gör ni i övrigt? Alltså så här, ni går upp på morgonen, ställer du klockan på morgonen? Nej. Utan du vaknar när du vaknar? Vaknar du tidigt? 7. Som en väckarklocka i dig själv. Och sen så går du upp och då börjar du med dina grejer och han sitter vid datorn. Han åker till kontoret. Alltså han åker hemifrån typ vid 5. Han är så här otrolig morgonväck. Ja, han är bara hemma idag för att det är en röd dag. Ja. Så han kommer hem typ vid 6 på kvällen.
Och då har du jobbat? Ja. Och sen äter ni gemensam middag? Nej, aldrig. Nej. Varför? Vi äter aldrig gemensamt för att jag äter typ så dåligt. Jag äter godis. Du är sån. Jag äter bara mackor och godis. Så vi lagar aldrig mat liksom. Jag tänkte säga, det är en del av din diagnos tror du? Eller är det bara De säger det. Ja, det är så? Ja. Aha. Jag tänker att man ska liksom snöa in sig lite mer på att man... Eller så gör man inte det. Ja, men typ. Alltså jag snöar väl in med mackor. Oreos och så kör jag det en vecka. Vad bra, för kroppen. Ja. Och sen blir kväll då? Kvällarna, kollar ni på grejer? Nej. Du kollar inte på TV? Nej. Det gör jag faktiskt inte. Jag kollar inte på serier? filmer. Ingenting? Nej, bara Housewives brukar jag kolla på. Jaha. Det gillar jag. Mycket. Oj. Varför? Alla. Salt Lake City, Miami, Orange County, Beverly Hills, alla. Jag vet inte, alltid bara kolla på Beverly Hills. Nej, på Housewives. Men är det bara för att det är lite så, jag tänkte säga hjärndöd TV, men förstår du? Att man bara så, det är så mycket drama och grejer där de håller på med, så det kan vara lite kul att titta på. Typ. Exakt. Har ni någon stund under dagen när ni sitter liksom tillsammans i soffan och dricker te? Ja, alltså vi umgås mycket i samma rum liksom. Men inte med varann. Det är lite det. Nej, men alltså han sitter ju typ i sin dator och jobbar. Ja. Och jag på kvällen sitter, med? Ja, men hela tiden. Gud, han är beroende. Han har inget liv. Nej. Nej, han borde börja hitta också ett varför. Ja, verkligen. En hobby. Ja. Det är jag och Anders som skulle behöva ta oss ut. Ni kanske vill bli volontärer här? Typ alltså. Nej, men vi umgås mycket, vi är mycket i samma rum. Ja. Jag älskar. Vi är ofta i ett samma rum och det räcker. Nej, men alltså jag grejer för mig hela tiden. Alltså borsta tänderna på alla djur varje dag. Jag ska klippa klorna, jag ska borsta, någon ska duscha och sen så ska jag har så mycket hobbysar också. Jag har mycket intresse. Jag ska läsa en bok om höns och sen ska jag läsa en bok om hundmassage och sen så ska det är grejer hela tiden. Jag ska måla ljus och så ska jag vara här ute och hålla på ut i trädgården och skriva en lista. Men hur ofta sitter du själv och typ scrollar? Säkert 2 timmar varje kväll. Du gör det? Innan jag somnar så ligger jag bara och scrollar. Men då får du bara upp sånt som du själv tycker är intressant nu då, eller? Nej, jag får upp så mycket skit. Reflekterar du då kring att det är skit också? Ja. Blir du fascinerad? Att du tittar och tänker, herregud, nej, jag scrollar tittar folk på det? Ja, lite dömande faktiskt. Eller jag känner mig gammal när jag tänker så här, vart är den här världen på väg? Yngre och yngre, håller Varför på. kan du inte starta något som fler kan liksom... De vill inte höra på mig. Som fler kan jag liksom... håller på. Förstår du? Kan du nå ut till folk som också de är vill liksom... inte lyssna. Vilka har du hört av det till? Har du hört av det till på följarna? Nej! Alltså andra influencers. Jag känner inte dem. Nej, men de hade nog blivit så glad om du hör av dig. Ja, men förstår du, om man hade varit fler så hade man ju kunnat gått ihop och liksom gjort en större grej av liksom din organisation. Alltså man skänker pengar, man kanske kan volontära själv. Ingen vet väl hur man gör. Fattar du? Det hade jag velat. Jag är lite rädd för influencers. Är du? Ja. Jag tror att det är för att jag känner mig liksom lite utanför. Typ som en sån här skolgrej. Men alla är ju fascinerade av dig. Alla känns som poppis och så känns jag weird. Nej. Men jag tror att många människor känner så. Inte att det tror jag med. Speciell. Men folk är ju fascinerade av dig. De har glömt mig. Vet du, de har inte det. Jag vet det. De är mer fascinerade. Vad gör Therese idag? Jag tror du tänker liksom... Du förstår inte hur mycket folk undrar. Tror du? Jag vet. Nej. Jo! Och man hade blivit så glad om du hade nått ut och varit typ såhär, jag ska göra den här grejen när det är fler som vill typ joina och man kan skänka pengar till det här eller man kan hjälpa till med det här. Aha. Tänk vad kul. Alltså andra influencers? Ja. Nej, det här, du kan ju inte skriva till ska du skriva till privatpersoner bara hej allihopa. Ja, men ja. Vill du inte det? Jag är rädd. Jag är rädd för andra influencers. Det är det här med att vara social som är du rädd för andra influencers eller bara människor överlag? Det. Ja. Jag hade bara velat få skicka till mig typ så här. Jag gör den här grejen just nu, vill du haka på och göra någon skillnad för det här? Då hade jag varit så här, självklart vill jag det. Tror jag är bara så uppe i mitt eget så jag glömmer ju liksom att engagera mig och alltså nå ut till saker. Berätta, vad ska mer hända här på gården? Här borta så kommer ju då hönshuset ikväll. Så det kommer det ikväll? Ja. Men ett stort hus alltså? 6 kvadratmeter. Men jag ska bara ha 3 hönor. Och sen så blir det en stor hönsgård på säkert 20-30 kvadratmeter. Vad gör att du vill ha hönor? Jag ska rädda dem från livsmedelsindustrin. För att man avlivar dem ju efter att de inte värper lika bra. Och då finns det vissa livsmedelsproducenter som säljer av dem istället för att de avlivar dem. Så att jag ska ta över sådana. Just det. Men då, nu tar du över 3 och sen vill du då ta över fler? Nej, 3 stycken räcker. Okej, då har du gjort någonting i alla fall. Ja. Men här kan du ju få upp mycket grejer på den här gården. Ja, visst.
Kamelen. Kamelen kan du ju ta i. Varför ligger det Norrlands guld? Ja, det är min morgonöl bara. Ligger den där innan vi kom i morse bara. Har du mycket fåglar som är här? Ja, mycket. Som kommer här? Ja, precis. Hur blev det med dina fåglar? De flyttade? Ja, de har flyttat. Till sitt, vad säger man? Forever home. Så säger man. Nu ska vi ha 10 snabba. 10? Det kommer gå snabbt, kommer du förstå. Ja. Eller alltså, du kommer göra det snabbt. Yes. Morgonmänniska eller nattuggla? Morgon. När känner du dig som mest levande? Oj. Vad det är en snabb fråga. Det är en snabb fråga. De är inte så snabba när jag tänker efter. Ja, men gud. Jag bjöd in med den första snabba bara. Jag vet faktiskt inte på råkan. När känner du dig som mest levande? Jag sa det till Elin på vägen hit för att du frågade mig exakt det. Vad säger man? Ja, men du visste ju svar snabbt också. Jag sa när jag är på Ibiza, jag har någonting där som, alltså när jag är där så är det som att jag känner livet i mig. Nej. Oj, och vad du sa när du är ute och Jag sa när jag springer. För att du känner dig fri. Ja. Har du någon stund där du bara så här, gud vad det är. Alltså det är väl typ när jag är i ett hav utav djur. Ja, precis. Alltså, fast då är jag verkligen så här i nuet och jag bara, det är här men jag det ska är vara. att vara levande. Ja, för då är det nog när jag har djur runt omkring mig. Vad definierar ett meningsfullt liv för dig? Att känna typ syfte och purpose. Ja, såklart. Har du något ögonblick i livet som du känner förändrade dig som mest? Ja, flera som jag kommer att tänka på så här på rak arm. Alltså när jag tog hand om min första jourhund. Det var egentligen första gången som jag gjorde någonting som var helt... Alltså jag tjänade inte någonting på det. Jag fick inga likes för det. Det kostade mig pengar, men jag fick så otroligt mycket tillbaka. Utan att ta den här hunden som hade varit en gatuhund på Irland och som var så rädd och som inte hade haft på sig halsband eller koppel eller sele. Och se den här hunden liksom få sitt självförtroende. Det gjorde någonting i mig och gjorde att jag insåg så här, det är det här man kan använda livet till. Hur balanserar du att vara en inspiration för andra samtidigt som man bara vill vara mänsklig? Oj, vad svårt. Jag tänker inte så ofta att jag är en inspiration för andra, men däremot så försöker jag verkligen värna om det här fönstret som jag har ut till väldigt många människor, att jag vill använda det till att göra någonting gott. Så jag ser det snarare som en sån här möjlighet och inte någonting som jag känner att jag behöver balansera. Nej, riktigt. utan du känner ingen press? Nej, inte så mycket faktiskt. Vad har du slutat be om ursäkt för? Med mig själv på många sätt. Till exempel det här med att jag inte är en social tjej eller att jag inte har så mycket vänner och sånt där. Det var något som jag verkligen, eller kanske inte bad om ursäkt för, men jag skämdes för och försökte ändra på. Men det gör försökte jag inte förklara det eller? Ja, verkligen. Och idag är det bara, det är så det är? Ja, det är så jag är. Ja. Hur vårdar du din mentala hälsa idag jämfört med för några år sedan? Jag stressar jättelite. Det är verkligen en av de sakerna som jag har märkt gör störst skillnad. Att när jag har för mycket i mitt schema, då påverkar det min mentala hälsa jättemycket. Jag har turen och privilegiet att jag kan plocka bort saker. Det är mitt sätt att vårda. Hur skulle du säga ett tips till någon som kanske inte kan plocka bort lika mycket för att man kanske har sitt vardagsjobb och så vidare? Hur ska man göra om man känner så här, gud jag mår verkligen skitdåligt och jag behöver göra någonting för att förändra det här? Saker som har hjälpt mig är att träna, vara utomhus mycket. Ideellt engagemang. Jag tjatar verkligen om det, men det är verkligen för att för mig har det gjort så stor skillnad. Och att engagera sig ideellt behöver inte vara att man ska stå i ett soppkök, utan det kan vara så här, bara jour hemma åt en hamster. Ja, exakt. Eller vara äldrekontakt. Eller liksom bara att ge utav sin tid. Fast jag förstår i alla fall att det kan vara svårt att hitta tiden också. Men ja, jag vill verkligen slå ett slag för det ifall man har tiden. Okej, sista. Om du fick byta liv med någon i ett dygn, vem hade det varit och varför? Jag skulle gärna vilja känna hur det känns att vara en person som är mer extrovert. Och hur det känns då att komma in i ett rum och, så här, och vara typ taggad på att prata med en massa människor. Den känslan skulle jag vilja uppleva. Men ingen specifik person du tänker på? Nej. Jag fattar din känsla. För att man skulle ju vilja uppleva både och. Alltså någon som är extremt extrovert hade också behövt uppleva hur det känns att vara introvert kanske och gå in i ett rum. För att ha mer förståelse för varandra. Jag tänker som, vi brukar avsluta programmet med 3 tips. Och jag tänker att du ska få tipsa om man sitter där hemma och känner så här, men gud, jag blir inspirerad och jag vill också göra någonting. Litet eller stort. Vad skulle man kunna göra? Enkla sätt att engagera sig ideellt är till exempel att höra av sig till närmsta lokala katthem. De behöver alltid volontärer. Och om man vill göra någonting för djur så kan man ju till exempel utesluta vissa material ur sin garderob eller äta
några färre kycklingvingar varje vecka som har sparat ett liv där. Ja, men det tredje är väl kanske att engagera sig i en organisation, oavsett ifall det är en djurrättsorganisation eller ifall det är något annat som. Och var hittar man sån här information? Ja, man kan bara googla. Det är jättelätt. Lätt. Ja. Fråga chatt. Ja. Så får man svaren direkt. Ja. Toppentips tycker jag. Ofta lever man i ett litet hamsterhjul. Ja, man gör samma grejer och man är van vid samma sak och så kan man faktiskt stanna upp ibland och bara, men gud, om jag skulle göra de här valen som är små för mig, jag kanske inte behöver köpa en till grej av skinn. Eller jag kanske inte behöver köpa det här plagget. Eller äta den här kycklingen. Så har ju jag gjort någon skillnad. Ja. Och då gör vi alla något litet. Ja. För att det kan ju vara svårt att tänka att man nu ska gå all in i allt. Alltså nu ska jag börja köpa kamel och jag behöver liksom en plats på tomten för att ha mitt kor. Alltså, det kanske inte alla kan. Nej. Men sen kanske man blir inspirerad och blir som dig till slut. Ja. Och så bara sätter man sig där och då kan ni samlas. Liksom. Då kan vi alla samlas på en plats. Ni sa det först, Ja. det ska inte vara med. Nej, men sen tänkte jag att jag ska ju också vara där. Utan annan äldre. Ja, precis. Det är jag och de äldre. Så jag startar väl något litet café där som jag sitter och har liksom en äldre kontakt. Ja. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Det känns så fint och jag är så ärad att jag fick komma hit. Nej, jag var lite nervös i början. Nej, det behöver inte vara. Det är tur att allt går att klippa på YouTube. Tack för att ni kom. Ja, tack för att ni kollade. Jag saknar YouTube. Ja, det kanske puss. kommer tillbaka. Puss. Eller? Hej då.